Där. Som jag sa, kasta en boll så långt som möjligt. Kanske inte för långt steg. Så det var så nu. Nu låter du luften igen. Så ganska lätt. Där. Där får du ut den mycket bättre. Så. Där får du mycket längre. Igen. 1, 2 och allt där. Vi sätter ihop det då. Men självklart dela upp dem. I rätt ordning. Alltså, du går inte sakta. Vänster, höger. Vänster, svart. Och så landar det. Där. Höger. Höger, svart. Där.